I början av maj förra året inleddes en operativ ledningssamverkan mellan räddningstjänsten i Västra Mälardalen och Närkes brandkår i Örebro. Genom att ha en gemensam ledningsfunktion med så kallad bakre ledning blir insatserna såväl snabbare som effektivare där rätt resurser tilldelas utifrån behov och där insatsledaren får välbehövlig avlastning. Samverkan omfattar idag 13 kommuner, 33 brandstationer och runt 600 personer. Målet är att inom en relativt snar framtid kunna knyta till sig ytterligare kommuner inom klustret och inom ramen för de geografiska förutsättningarna. Det har väl vuxit fram via kontakter och så vidare, de som vi har haft mot Närkes brandkår. Och vi träffas ju då och sen har vi spunnit vidare på det här. Och man kan ju säga att det har ju kommit fram också, eftersom Sala-branden kan man ju säga, har man ju dragit då erfarenheter. Vi var ju inte, det var ju inte här det var utan i Sala, men vi var ju engagerade med styrkor. Och det framkom ju där att man har ju inte kapacitet framförallt för ledning och kunna dirigera de styrkorna som man har gripbara på samma sätt. Om man är små. Och i det här läget är vi små, så det finns inget annat. Och det här ligger ju i fas nu med den. Staten har gjort en utredning, en utredare som heter Jan-Olof Björklund, och kikar på det här, som lades på riksdagens bord i juni månad. Och nu har det ju gått lite tur, det har varit val och inte någon regering framme. Men någonting han föreslår här är ju erfarenheterna från bland annat Sala-branden, att man måste gå ihop i större kluster, framförallt när det gäller ledning. Där små kommuner inte har den möjligheten som man behöver för att kunna bedriva den ledning som verkligen fordras för de här större insatserna. Allting bygger på att vi ska bli fler på skadeplatsen, ledningsbefäl som servar och ser till att allting fungerar. Och likadant att vi har en bakre ledning som också kan hjälpa till och serva skadeplatsen med olika saker. Vi kan försörja med personal. Vi hade exempelvis väldigt många skogsbränder i somras och med tanke på vår samverkan då kunde vi personalförsörja här på ett mycket bättre sätt än vad vi gjorde tidigare. Vi har fler enheter att tillgå. Vi har sammanlagt 33 enheter ihop med Skinnsberg och Köping, förbund i Köping då, och Närkes brandkår. Och det är betydligt bättre än att man jobbar med handfull stationer. Så det är ju till gagn för alla och det är bra även för arbetsmiljön för personalen. Samverkan på ledningsnivå på det sätt som sker nu och där man alltså är först ut i landet har nu testats i skarpt läge i drygt ett halvår. Och erfarenheterna är mycket goda och fördelarna många. Det är bra för medborgarna att man får bättre hjälp än tidigare. Och likadant att vi kan underlätta vårt vardagssamarbete med andra frågor. Vi kan ha gemensam utbildning, befälsutbildning, vi har gemensam utbildning för deltidsanställd personal och vi sköter en del teknikfrågor ihop. Och det har bara börjat, men vi ser redan nu att det föder väldigt mycket idéer. Istället för att var och en ska uppfinna allt på egen kammare så gör vi nu det tillsammans. Och det är väldigt positivt. Där man lär känna varandra så är det ju arbetet i vardagen. Och vi har ju ett mycket bra utbyte när det gäller utbildningar. Jag menar, så som vi har kunnat haft våra befäl så deltar vi i deras befälsutbildning. Men det betyder inte att liksom de är värda för allting, utan ibland kör vi utbildningar. Vi har ju speciella industrier här, vi har ju Jara exempelvis som alla känner till, där de är här och lär sig. Och vi är ju en av 6 kemresurser här i landet. Och de är här och tittar på våran kem. Så att det är inte alena rådan, utan det är åt bägge håll. Och allt dagligt samarbete är bra. Vi utbyter erfarenheter på olika nivåer, så att helt suveränt. Ja, många är de slutsatser som kunnat dragits utifrån de stora skogsbränder som härjat i landet och i vår närhet de senaste åren. Och det är bland annat just på ledningsnivå man har kunnat identifiera tillkortakommanden. Samverkan sker nu mellan samtliga kommuner i Örebro län och kommunerna här i Västra Mälardalen samt även Skinnskattebergs kommun. Nu hoppas man kunna knyta till sig ännu fler kommuner. Tanken är ju att ta vara på de här goda erfarenheterna vi har och bygga vidare nu. Så vi har diskussioner med 40 kommuner som återfinns då i Örebro län, de här Västmanlandskommunerna och sen är det ju då Värmland och sen är det några kommuner i Dalarna och vi har även Dalsland med 3 kommuner. Och det är ju då kommuner som känner att man har samhörighet och man kan bli ett lagom stort kluster så att man får ut bästa möjliga effekt av det här. Det går inte att bedriva ledningssamverkan i för liten skala utan man måste ha en viss volym. Och vi tror nog att de här nästan 100 stationerna och de här räddningstjänstorganisationerna kan bli slagkraftiga tillsammans. Jämför man med hur det var förr så var det bara någon enstaka person inom respektive räddningstjänst som skötte allting ifrån början till slut.
idag är ett system. Det är flera människor som delar på det här. Vi ska ha en ambition att vara flera på skadeplatsen och vi ska också ha en bakre ledning. Idag är det bara Närkes brandkår som har bakre ledning. Det är ingen annan som har det i de här 40 kommunerna som vi diskuterar med. Vi märker en markant skillnad. Det här ledningsoperativa samarbetet vi har nu med Närkes brandkår, så att från att gått att vi har haft 4 stationer i förbundet så finns det 32 stationer idag att spela med. Plus att vi har då ett inre befäl som finns som sitter på samlokaliserad med räddningstjänsten och SOS alarm som har fullständig som kan gripa vilka styrkor han vill här i förbundet. Vi har sagt det. Och vi har ju haft flera stycken händelser och Arboga, det kommer folk från Fällingsbro och det är Lindesberg här ibland och vi ser ju sommaren och Ramsberg har varit här och det är från Örebro centralt också, likväl som vi har varit där borta va? Så att det gagnar verkligen tredje man. Mer resurser vi kan få fatt nu, det har vi aldrig någonsin haft. Även om man redan nu har konstaterat många fördelar så är samverkansprojektet ännu i sin linda. Och det finns mycket som går att utveckla framöver. Det är ju hela ledningssystemet och hela vårt sätt att jobba med tanke på samverkan då med polisen och med landstinget och hur vi servar media och mycket annat. Vi kan ju bara bli bättre där och förstärka allt det här så att folk får snabbare information om det händer någonting. Man står på motorvägen och det är stopp i trafiken och man vill ha besked vad som händer och sker. Och då är det jättebra att vi har en ledningsorganisation som kan serva med sån information. Vi har ökat markant när det gäller ledningsfunktionen, men skorpar det till sig att det händer någonting så kanske man måste ha folk i beredskap för stabsarbete också. Och de här bränderna inträffar ju av någon outgrundlig anledning när folk har semester. Så det är svårt att få fatt i personal. Vi ligger i framkant just nu, men vi får inte nöja oss med det utan vi måste ju alltså bli större på ledningssidan. Och då pratar jag inte den här dagliga verksamheten utan att det verkligen finns folk att vara gripbara när det tjockar till sig, skorpar till sig då. Den utredning som nu föreligger och som väntas antas till sommaren kommer med all sannolikhet att förorda den här formen av ledningssamverkan. Om vi pratar ubåtstermer, sannolikhet gränsande till visshet, så kommer det här bli ett krav. Alltså den lilla kommunen måste gå ihop och kunna redovisa vad har man för form av ledningsstrukturer. För det är en av de viktigaste punkterna just med erfarenheter från de här bränderna. Och vi ska komma ihåg att hans utredning kom egentligen innan de här sommarens bränder var och det finns ingenting som förändrar innehållet i det på grund av det utan snarare ännu tydligare pekar på den här möjligheten att ha ledning.